Ska vi åka fyrhjuling? Med drönaren? Nej. Jag gjorde faktiskt inte. Din jävla kille. Jävla utsikt! Nästa gång åker drönaren med! Jag sa ju det! Thank you.
jag dra lite? Ja, prova. Det är kopplingen bara. Har du inte svidit på den? Snygg och luft, den kommer tippa över åt andra hållet. Då är jag. Bara rakt på nu. Håll rakt. Kan man åka i buskarna där? Ja, det är ingenting där. Glöm inte att gilla och prenumerera.